God kväll och välkomna till det avslutande och femte programmet i serien Och skojar emellan. Folk har faktiskt ringt och skrivit och klagat på att poängmarkeringarna och tiderna i det här programmet inte stämmer. Vi håller med dem om det, men bryr oss i övrigt inte om det. De som inte har uppfattat den här seriens djupa engagemang och samhällstillvända budskap är bara att beklaga. Vår ytlighet är nämligen bara chimär. Rent konkret i nuläget upplever vi vår situation, nämligen. Svårare är det inte, eller hur, Carl och Bertil? Norsk TV har faktiskt varit ute och jagat det här värdparet. Som nyhetsuppläsare. Vill ni inta era positioner vid markeringstavlan? Tack så mycket. Vi ska säga det att det vi hörde i bakgrunden där, det var Ralf Karlströms sextett. Försvagad, ja precis, eller förstärkt på två punkter. Och här är också startfältet då i denna den femte omgången. Där har vi ute på kanten i blått Torbjörn Johannesson. Där. I gult Hjördis Gärdebäck. Så ja, under aktionen. I rosa Annie Andersson. Och i grönt har vi Sture Sandström. Väldigt trevligt. För att ni ska veta någonting om det här startfältet så måste vi ju egentligen fråga dem om någonting. Det är bara frågan vad. Ja, om vi börjar då med dig, Hjördis. Mm. Vad är du intresserad av i livet? Mm-hmm. Det vill jag veta, va? Ja, det var därför jag ställde frågan. Vad är det för någonting? Ja, det mesta. Simning till exempel. Det kommer du att få användning av i fortsättningen. Det är bra. Av, ja. Det har jag nästan gissat med din. Har du det? Ja. Ja. Var kommer du ifrån? Jag kommer från Bohuslän förstås. Ja. Finns inget annat. Då snackar vi inte mer om det. Nej. I blått tar vi då Torbjörn. Yes. Var kommer du ifrån? Nord. Ha? Tre gånger från nog. Ja, just det. Man kan åka fram och tillbaka. Ja, det kan man göra. Ja. Frågan är bara varför du stannar här. Ja. Vad jobbar du med? Nej, det gör jag inte. Måste man det? Du jobbar inte? Nej. Nej. Inte just nu. Vad ett trevligt fält det här. I rosa då, Annie, vad kan man säga om dig? Ja, vad vill man säga om mig? Har du någon specialitet? Ja, det har jag. Vad då? Barn. Barn? Ja. På vilket sätt då, menar du? Skaffa dem. Och skaffa dem? Hur många har du? Jag har fött 9. Har du fött 9 barn? Ja. Åh, någon ska göra det också. Hur gammal är du? Jag? Ja. Gammal nog. Nej, men det, ja, det räknade jag snabbt ut. Men vad var det? 38. 38 år och fött 9 barn. Aha. Har du gjort det övrigt i livet? Med du har lekt med barnen. Ja, en lek hela vägen alltså. Ja, då är bara frågan, min vän Sture. Hur många ungar har du? Ja, jag har fullt upp att göra. Så ni har träffats förr alltså? Nej. Va? Nej, det har du inte gjort. Nej. Vad kan man säga om dig som är intressant? Ja, att jag försöker. Att göra barn alltså, precis. Ja. Vad jobbar du med? Jag är egen företagare. Ja, och gör barn. Ja, inte på arbetstid, på mer fritidsnöje. Det är det. Ja. Ja. Några intressen i övrigt i livet? Ja, fotografering tycker jag är trevligt. Ja, och vad då? Flickor. Får ju rika tillfällen med den inriktningen du har i livet. Exakt. Första grenen, Carl och Bertil, kom upp med redskapen. Där kommer de med 4 stycken såna här fällstolar. Delar ut en till varje. Och då är alltså... Tack så mycket, Carl och Bertil. Tävlingen är alltså den första grenen som ger 2 poäng i utdelning kan den göra. Att ni ska fälla ut de här, sätta er på dem, ni kan börja nu. Det här var, där är det tämligen rätt, kan vi avvakta det? Det är ju första grenen så vi har gått om tid. Men det går inte så. Var det simning du var intresserad av? Ja.
Den här leken gick ju inte, ni kan sitta lugnt avslappnade där ett tag. Leken fälld i en egen stol blev alltså fälld redan där. Du, på somrarna, när du ska ställa ut en sån här på vårkanten, sommaren är ju över innan det är klart. Så kort som det är här. Jag behöver ingen sån som simmar, vet du? Nej, det är klart. Nej. Nu sa jag inte egentligen det att den som är sämst får 2 poäng, men det är ju så. Du ska få 2 poäng, vi fäster ju ingen vikt i markeringarna. 2 poäng till Gud. Och det är dags för orkestern. Varsågoda. Ja, då är vi beredda för den andra grenen. Och inför den så är det alltså så här att Gördis har ledningen på 2 poäng. De övriga har 0 var. Och Torbjörn, nu stämmer det plötsligt, du kom från 0. Yes. Ja, och har 0 poäng. Det tror jag, den trenden kommer att hålla sig hela tävlingen. Den andra då, ta inte mig i hand. Den här rampen här ute, den ska ni bege er ut på om ett litet tag. Och så har ni 4 ballonger fästade runt bena. Ni ska försöka att smälla er egen färg. Gul ska smälla gul där borta. Och rosa, den röda, va? Och så hela vägen. Har ni problem? Du har blå. Då ska du smälla blå ballong. Med fötterna ska ni göra det. 30 sekunder har ni på er. Spring ut här och börja. Startar vi klockan. Den är igång. Kom igen då. Ni ska smälla respektive. Oj, oj, oj. Ovanligt makalös grep. Ska vi se det? Jag har bara gått. Nej, 28, 29 och 30 sekunder. Applåder till de tävlande. Nej. Kommer du snart att vara också. Då var det 3 röda kvar, Annie. Du har missuppfattat det här tydligt. Annars är det inte vanligt att Karan har sprungit ifrån dig i livet. Nej. Du är alltså sist tyvärr och får för det bara 1 poäng. 1 poäng till röd. Är din koll. Och i övrigt då tycker jag att de ska få dela på poängen. För ni har ju varit jämna i övrigt. 2 poäng till respektive av de övriga tävlande då. Ligger det blå? Ja, men den räknas inte så du när den har försvunnit härifrån rampen. Då är den smäll. Börjar publiken få blanda sig i tävlingen. Alltså idag ska det här sluta. Och men. Så 2. Ni är duktiga.
I varje program så har vi också med oss galenskaparna, nämligen Kerstin Granlund, Claes och Anders Eriksson. Och nu är det dags för dem att göra entré. Varsågoda. Jag är född 1937. Jag fick körkort när Elvis slog till. Och jag träffade en böna som sen blev min fru i en fruktansvärt stor Chevrolet. Och vi köpte en Impala sen på auktion som vi klädde så tjusigt och flott. Med begagnade fårskinn och mörkblå galon. Och sen bodde vi som i ett slott. För jag är rockare, ja, och jag har det så bra. Jag sitter i bilen för såsa det var. Och kvällen är fin och polisen har jour. Fyll på olja, mor, fyll på olja, mor. Jag som satt lite löst 4 mil från ett stort lasarett. Och att tösa så blev det tuffe disco tjej. Var på disco så ofta hon kan. Och pojken så blev det, ja gud bevare mig. Lyssna själva för här kommer kan. Punkare jag, och jag har det så bra. Jag sitter i källaren för så ska det vara. Och jag lyssnar på punk och förstör mina skor. Sätt på radion mor, sätt på radion mor. Ho-ho-ja-ja, ho-ho-ja-ja. Hör vad det blåser i radion idag. Ho-ho-ja-ja, ho-ho-ja-ja. Det blåser i radion idag. Vad har du genom hubbet? Ja, det? Ja. Det är grillspö. Grillspö? Ja. Grilla hjärnan, vet du. Ja. Jag var mycket att grilla. Har du 50 spänn till en LP, farsan? Och då för LP? Ja, senaste. Det var då senaste. Vilka är det som spelar? Bruna korvar. Ja, det har jag inga pengar till. Har du det, morsan? Har du inga egna pengar? Nej. Har du inte fått något jobb än? Jag fattar inte varför jag inte får något jobb. Har du sökt något jobb då? Vadå sökt? Sökt? Jag såg ett jobb i tidningen idag, vet du, som skulle passa dig, vet du. Ja, vadå? Jo, Volvo söker punktsvetsare. Ja. Ja, punk vet jag ju vad det är, men svett har aldrig varit. Alltså, gud, du har blivit raggare som normala människor. Ha? Skaffa ett heligt arbete, sålt begagnade bilar eller något. Ho! Ho, ja, ja, ho, ho, ja, ja. Hör vad det blåser i radion idag. Ho, ho, ja, ja, ho, ho, ja, ja. Det blåser. Då är vi framme vid den tredje grenen. Och till den kommer alltså Carl och Bertil med hjälmar och blöjor som de ska förse de tävlande med. Och det intressanta här blir ju att se hur Carl lyckas testa blöjan på Annie, som ju har en väldig vana på det här området. Gör han något fel?
Ja, han har nog gjort det för. Han har gjort fel för ja. Det är alldeles riktigt. Och han Nolland där borta. Hallå där. Nolland. Ja, tror jag. Är ju det här tävlingens mest tragiska inslag. Förutom du. Jag ingår inte i tävlingen, men det kanske du inte har lagt märke till. Nej. Du vet, ska du ha en chans att överleva så får du försöka öva in lite repliker. Det är ingen chans. Nej, ingen chans. Nej. Skada hjälmen också då. Så där ja. Du är nöjd, Annie? Ja, det känns är bra. Ja. Det känns bra, ja. Är blöjan till? Det får vi se sen. Kan vi ju inte svara på nu redan. Är hjälmen tät där du? Eller har du på att rinna ut? Ja. I fortsättningen ska vi inte driva med det. Det var hyggligt. Du gör det så bra själv. Ja. Okej, vill ni komma med mig här allihopa? Kan vi få... Kan du gå över dit och ställa dig vid det kärlet där? Och så kan du stå här. Så. Och så går du runt på motsatta sidan där nere och sätter dig på stolen. Och så kommer du här. Ser inte mycket nu när jag har tagit av dig glasögonen. Och så sätter du här. Tar du det? Ja, har du. Alltså? Det är lättare om du tar akvariet. I stolen? Ja. Ska jag sätta mig? Ja, jag hade tänkt det. Det var den anledningen att man satt fram stolen. Sådär. Jag vet inte om du har lagt märke till det med ditt kärl vid den ena sidan och det innehåller vatten. Ja, nu har du sett det. Så ska vi ha skopor också. Carl och Bertil. Vi fattar snabbt. Så, ska du ha glasögonen på dig? Ja, det kan du ha. Ja. Det är inget annat du vill jag ska ta det. Så, här har du den. Så ja. Ni ska ta vatten i de här kärlen. Springa upp för trappan, åka ner för rutschbanan, inte hålla er i kanterna. Slänga ut vatten på vägen ner i akvarierna. Den som först kommer upp till markeringen har vunnit och går vidare till final. Har du förstått reglerna? Nej. Du har inte förstått reglerna? Nej. Vad är det du undrar över? Ja, det var inget. Det var inget? Nej. Nej. Det var precis det jag kunde förvänta mig. Jag vet inte, den här resan du snackade om hem till Nol, kunde vi tidigare lägga den, tror jag. Så som vi har sökt människor och så blir det så här. Okej, klara, färdiga, spring. Inte hålla er i kanten, på vägen ner, häller ni ut vatten till akvariet. Jördis har självklart vunnit det här. För är det så att man ska bli tvåa i en kamp med Torbjörn Johannesson, då får man vara rysligt dålig och det var inte det. Vill ni byta position? Det var roligt. Så, ni kan hälla ut vattnet där borta i kärlen. Så ska vi upprepa det här, kan ni tänka er. Blöjorna håller fortfarande? Blöj? Ja. Så ja, och du har förstått nu vad det går ut på, ja. Så. Kan du hålla? Förlåt? Det är ingen som vet. Mest som dekoration är det. På hand. Så mycket vi kan täcka över den mannen som möjligt, desto bättre är det. Vatten i de där kärlen. Klara, färdiga, spring. Thank you.
parkeringen där. Ja, ah, det är lite kvar. Grön, kom igen, ledning. Kom igen. Ja. Jaha. Det gick inte, du förlorade. Du frågade om han blev våt, ja. Det är han. Inte. Det är den torraste vi har haft med någon gång. Det blir final nu mellan er båda. Och då går du över dit och sätter dig. Och så, jag vet inte om du förstod förr, men man ska hälla ut vattnet där borta. Det vore någonting för Fråga Lund det där, men frågan är vilket ämne vi ska ge dig bara. Nej, du har inte gått till någon final. Inte. Nej. Du ska gå hem sen bara. Så ja. Och så går du dit. Hur gick det med kjolen här borta? De spiller ut vatten. Va? Ja, det gör det. Det tolkar. Så. Är ni klara? Då är det alltså final mellan i gul har vi Gördis och i den gröna har vi alltså då Sture. Klara, färdiga, spring. Det innebär alltså att Gördis vann den här grenen. Det var mest i det akvariet här borta. Jajamän. Det är ingen tvekan om det. Men det är svårt att fylla på ett som han håller. Ja, inga kommentarer. Då går vi över och gör poängmarkering efter tre grenar. Varsågoda och sätt dig ner där på respektive tall. Du har blå, Johansson. Tål det veta? Ja, det tål veta. Den pallar för veta, så att säga. Sitter. Då ska vi ha poängmarkering efter tre grenar. Och där visade sig alltså det att gul, Gördis Gärdebäck, vann. 4 poäng får hon. Har sammanlagt 8 och är en klar ledning och får naturligtvis applåder för det. På den andra platsen kom grön. Sture Sandström får 3 poäng. Har... På den tredje platsen kommer i rosa Annie Andersson på 2 poäng. Och sen har vi då det här märker du att efter ett tag vill man inte säga något. Han får en poäng. Den blå. Du är vinnare på sätt och vis. För varje tävling behöver människor som gör bort sig. Och programledare. Ja. Hur ser ni på det här då? Det var bort. Ja, du kan titta åt det hållet. Kamerorna finns, det blir lättare då. Jag ser ingenting. Det gör du inte. Kan vi ha glasögonen? Ja, tack. Ja. Jag har så svårt att du inte ser heller. Var det de som var dina? Och de var dina. Vad bra. Du, Gördis, vad säger du om det här? Det är kul. Det är det, ja. Ja. Mm. Får vi inte åka rutschkana med? Nej, men du fick ju användning för dina simkunskaper här. Ja. Äntligen, som jag har väntat. Och 4 poäng. Ja. Jag ska inte säga. Jag har ju tränat med barnen så mycket. Så. Vad har du tränat med dem? Och fruskarna. Jaha. Ja, du har fått vana där, 9 stycken. Har du tränat med barnen också? Ja, jag har tränat mycket med barnen, men jag tyckte det var lite sölig. Ja, det var vattnet, vet du. Jag trodde vi åkte rutschkana.
Ja, det gjorde ni också, men ja. Jaha. Jag ser inte om att förklara det. Och det, där pratar jag med efter. Det är ja, sen, jag måste också ta tillfället i akt. I det förra programmet så hade vi en tävling med publiken där vi bad dem att lämna in sina skor. Och sen så fick vi då fram en vinnare som fick tillbaka sina skor. Och där är alltså resten av skorna, bara som en upplysning till publiken den gången, att de kan komma hit och hämta dem om vi kan barfota på tillfället. Idag kommer vi att ha en lite mer raffinerad tävling med publiken, men jag återkommer till den. Vi ska också återkomma till Galenskaparna som kommer nu för ytterligare ett nummer. Varsågoda. Nu, mina damer och herrar, vår sista gästartist. En ung, förtjusande dam som är något av ekvilibrist. På ett instrument som inte är så känt. Här är hon, Dagny Ren, tillsammans med sin bror Dagny Ren. Ja, välkommen Dagny, och hur känns det? Jo, tack, bra. Ja, du spelar alltså på något mycket sällsynt. Ja. Någonting du är ensam om, så vitt jag kan förstå. Kan du då berätta vad det är du spelar på? Ja, jag spelar på min bror. Din bror? Ja, visst, på han. Ja, så du, det har jag aldrig träffat någon som kan. Nej, det är förmodligen en ovanlig metod. Ja, då får vi höra hur det låter. Varsågod! Somliga spelar på trumma, liten eller stor. Men jag är inte som andra, för jag spelar på min bror. Solo! Jag är inte som andra, för jag spelar på min bror. Det var de före er som fick applåderna. Jaha, nu ska vi ha ett intelligensprov. Och eftersom du ändå är här, Johansson, får du vara med. Det här är en tavla med 15 luckor. Bokstaverade från D till X, av någon anledning. Och det gömmer sig bakom där fotografier på människor som ska bilda par. Och så finns det dessutom en ruta som är en så kallad niten, finns där bakom också. Ni får två möjligheter, det finns alltså 7 par, och vi börjar då med dig, Gördis. Säg två, ja, du behöver inte resa dig upp. Nej, du kan prata ändå. Du får prata ändå? Ja, två bokstäver. Jag förstår inte riktigt hur du menar. Nej, du har lite där, det är jag medveten om, men när vi har kommit hit så kanske du har lärt ut av dem, tänkte jag. Du får vända på två luckor, och det ska bilda par, det finns nämligen foton på baksidan där. Det som är David. Vem är det där? Det är ju Banan. Ja, det är det. Och han ska alltså paras ihop med någon, vem tror du? Med Krasan. Ja, var kan han finnas då? Han finns på X. Han finns på X, säger du? Då vänder vi på det. Och där finns han inte. Vem är det? Det är Astrid och... Ja, det är ingen par. Då vänder vi tillbaka. Och så är det Annis du. Ja, men det här liknar ju Memorio, det förlorar jag alltid. Ja, det tror jag inte. Den här gången tror jag det blir näst sist. Ja. Då tar jag det igen. Ja. Det, vad sa du? Jag tar det, för det vet jag att det är en apa. Ja, men vad menar du? Jag tar samma, och så ska jag ta paret till den. Var det inte bättre att börja med den andra i så fall? Men okej då, bananer där. Så ska du vända på ytterligare en lucka. H. H som i Harald. Det är Floyd Patterson. Vänder vi på dem? Så är vi, det går ju inte att hoppa över. Vi är framme hos dig. Får jag vara med? Ja, ja. Det får du. Bara du inte vänder på D och H. O och P. O och P, det är gott, ja. Ja, just det. Vänder vi på det, och där har vi ju... Det var synd. Ja.
Det var dumt. Och där, det är ju ingen par det heller. Det är en apa till. Nej, det är jag, den är en apa till. Den satt ut. Det där var niten det, så du ja. P. Jaha. Det var blåsningen det. Och på O hade vi då alltså trasan. Då är det din tur. Nu! M, vi börjar och vänder på en först. Så du inte vänder på båda. Du måste göra möjligt. Var fanns Astrid Taube någonstans? För det där är evigt. Var det inte i Stockholm? Ja, det är Stockholm, men det nu är vi här, vet du. Jag tror det var på X. Gör du? Jaha! Första paret. När man har fått ett par får man fortsätta. U. U. Ingmar Johansson. Oh, var fanns Floyd Patterson? På H. På H. Ja, ha, ha. Nu är det fenomenal. Så ja. Du får fortsätta. D. Vad sa du? D. D som är David. Nej. Ha. Och P. Och vad mera? P. P som är Petter. Det är sant. Ja, men det är ju den där. Ja, du är med, den ja. Till höger är ju nittet, ja. Det är ju blåsningen här, va? Ja, visst. Ja. Så då vänder vi tillbaka på dem. Så är det din tur. O. Så du O är inte med? Nej, O sa jag. O sa du, ja. Ja, O är med. O. Och D. Jaha. Och D. Och D. D ska D. bli ett par. Jo, jag menar så här. Det är ju en markering där. Och du får fortsätta du också då. V. Vad sa du? V. V som är Viktor. Du vet, man får upprepa det för dem. Där uppe. Jaha. Och T. T. Det är, vem är det där nere? Nej. Det, de är, vore ju förfärligt om vi bara ja, är ja, det är nog hemskt. Det, det är Silvia och Charles. Han är egentligen, ja, just det. Ja. Silvia hade... Nu är det din tur. G. G som är Gustav. Eller Gunnar. Ja, eller Gunnar, ja. Det är vem då? Det är Charles. Ja. Mm. Ja, det ska vara F. F. Tjorven och kungen. Heller inget par som han talar om. Då vänder vi tillbaka där också. F. F som är Fredrik. Och T. Och T. Jo! Ja! Jättebra! Det blir bättre och bättre, men det var ju andra sidan lätt med det utgångsläget. L. L som i Ludvig. Lars-Gunnar Björklund. Nu finns det, så du någonstans där kan jag säga till att finns Rolle Stolz, så det är tänkt att vara ett par. Ja, jag lovar det. E. E som Erik. Nej, det är inget par det heller. Och vi går ut på kanten. E. E. Och V. Och V. Då har vi ju det. Charles och Lady B. Okej, grön markering ytterligare. Tack för det. Vi får fortsätta. W. W, Victor. Där har vi Rolle. Och L. Och L som i Lars Gunnar. Och ett par. Märkligt vad du tar poäng här. Nu är frågan, vet du, nu är det tre. Det är tre. Ja. Tur att inte han har den möjligheten. Gustav. Gustav. Och Tjorven. Niklas. Och Niklas. Jo men. Jättebra! Det här... Du närmade dig högst betänkligt. Du är väl uppe i nivå där, va? Eller är du förbi rent utav? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Du är förbi Gördis och är i ledningen. När vi ska... Bra! Du kan vara lite stolt också, för du satte in till en som vann. Okej, vi ska påannonsera en kille nu.
Och det gör jag genom att säga att det kommer en kille nu. Han heter Eddie Bruner. Varsågod. Ja, när man är här i Göteborg då ska man bjuda på det bästa som finns. Och när det gäller jazz så är det här den dyraste låten i hela Amerika. Det kostar $5 att höra den. Och det är When the Saints Go Marching In. Och vi tar den med versen. Har ni hört versen någon gång? Och ni vet att det här är lite allsång på den också om man vill. Och sen en tredje sak, det är When the Saints, änglarna va? Den är tillägnad kamraterna. Once I had a loved one to walk and talk with me. But since I got converted, she just turned her back on me. Oh, when the saints marching in, when the saints go marching in. Oh, Lord, I won't be in that number when the saints go marching in. Oh, when they march around the floor, when they march around the floor. Oh, Lord, I want to be there and join them when they march around the floor. Säger vi till Eddie Bruner för den uppvisningen. Och vi ska avsluta den här femkampen med en ganska trevlig och intressant grej. Nämligen en swimmingpool som man ska gå över på bräder. Det finns bräder där borta hos Carl och Betty som är numrerade från 1 till 30. Och man får välja två stycken bräder. Hälften av dem brister, hälften bär. Och man vet alltså inte riktigt vilka det är som håller. Och ska vi göra så då att vi, jag menar, det är mycket intressant. Du får ju känna på vattnet om ni vill och bekanta er med det liksom lite innan. Och sen, jag menar, alla de här djuren och grejerna som är i här ska ni inte bry er om på något sätt. För att det är inte farligt. De är bara tillverkade här inne. Okej, okay, du börjar där ute på kanten och säger två nummer mellan 1 och 30. Då kommer Carl och Bertil med det. Det kunde du, ja. Ja, 10 och 22. Längst de ut här ute av Kalle. Och Bertil. Om du då ville inta position där. Ska vi starta en klocka, ser du? Kan vi hjälpa dig här lite grann? Så måste rätta till bräderna. Att du faller i ordentligt. Det är fint. Vi börjar med dig, vet du. Ja, det gör vi. Är du startberedd? Jajamensan. Ja, då kryper du ner i utgångsställning. På alla fyra. Förlåt? Nej, det var inget.
Nej, det är jag fullständigt övertygad om. Är du klar? Ja. Ja. Då startar vi klockan. Klara, färdiga, gå! Ska du... Och så ska du åka på motsatta sidan, för där är alltså sluttiden som räknas. Bra! Men förut har det alltid varit så att Karl och Bertil har kommit upp och tagit undan bräderna. Men de har fått storhetsvansinne efter det här norska anbudet. Så ja, ska vi spara damerna till sist kanske? Jag vet inte vilken kategori räknar du in dig. Om du går över dit. Här går bra att gå. Tackar. Den vägen går det alltid fint. Och så säger du två nummer mellan 1 och 30. 11. 11. 29. Och 29. Det börjar med två där, Bertil. Sture Sandström, ja. Du såg hur han gjorde? Ja, så skulle vi göra så, ja. Ja, det blir så. Nej, jag börjar inte. Sandström. Nej. Fuskis. Klockan då, klara, färdiga, kryp. Jag hade 8 sekunder på Torbjörn. Och det här ser faktiskt ut att bära hela vägen. Nu gör vi samma som förut, Carl och Bertil, att vi tar bort de bräderna. De ligger nämligen bara i vägen för de andra sen. Annie? Ja, nu ska det bli skoj, ser du. Ja, men du klarar det över nämligen, ser du. Så har vi gjort. Du behöver inte ens ta av dig glasögonen. Får du säga två? Fem. Fem. Det är ganska lätt att finna, Conny. Och nio. Bara en siffra, vet du. Och nio är lika lätt. Så. Lägger vi upp dem där. Men du kan simma, va? Ja. Jag tror det. Mm. Var kommer du ifrån början? Du bryter lite grann. Jag kommer från Finland. Gör du? Ja. Där simmar du mycket. Där simmar ni mycket, ja. För det är länge sedan. Ja. Får vi se om du fortfarande kan det då. Är du startberedd? Ja. Ja. Klara, färdiga, kryp. Jag lovar att jag skulle hålla det, och det har jag gjort också. Ja, det syntes att du hade vana ifrån Finland. Jag vet hur det är när frisyren blir förstörd. Fel att du inte såg vägen där när de förra glasögonen. Du, gör det i stan. Ja. Du klippar fram. Nej. Du faller i ändå. Jag gör som Poppe. Som Poppe? Ja, ni är Poppe. Ja. Så på andra sidan. Ja. Roligare än så blir det inte du, va? Kan du? 21 och 8. 21 och 8. Vad har du gjort, säger den. Det är en där på ena kanten. Tänk nu på det, Bertil, att det är trappen ner också. Går ni nu, ja? Du, vilket simsätt är du bäst på? Ja, rygg naturligtvis. På rygg? Ja. Okej. Annars?
Ja, det hade jag ju ingen aning om. Du trodde jag var Annie Andersson Simset. Klar! Klara, färdiga, kryp! Ja, om du snabbar dig över nu! Kom du sist då, Annie? Ja. Okej då, ska vi ta och gå ner härifrån då? Är du med? Nu har du tråkat oss helt i fem program. Nu är det för ett hanna mål. Får väl ändå ta och göra poängmarkeringarna. Nu, vad vet du det när frisyren... vad kom vi fram till egentligen? Hjördis vann, va? Och fick för det, var det så? Jag vann, ja. Du vann? Ja. Och får 4 poäng. Och på den andra platsen kom då grönt, va? Och får 3 poäng. Förbaskat. Och sen kom alltså på nästa plats, vem var det utav er? Nollan. Va? Var det nollan? Nollan som kom 3. Han får 2. Sådär. Och 1 poäng. Sådär. Då blir det svårt igen. Nu blir det svårt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ni delar ju på första platsen. Applåder till er. Ja. Sitter ni och garvar i orkestern? Ralf, kom hit ner. Jo. Kom med nu. Det här, mina damer och herrar, är alltså kapellmästaren för oss skojare emellan. Han heter Ralf Karlström. Vi har haft hand om det här husbandet nu i 5 timmar. Och ni har varit jätteduktiga. Vi vill ge er en varm applåd. Ni tack har varit trevliga. Tack så bra. Ja, nu tycker vi att programmet börjar bli en aning urvattnat. Det är inte bara programmet, det är allting som är urvattnat här. Du spelade på tänderna vid ett tillfälle tidigare i programserien. Ja, just det. Det stämmer det. En liten snutt fick jag höra. Ja. Är du med du talar till? Nej, jag vet inte vad du menar. Skulle du kunna spela någonting mer? Ja, visst. Ja, vad får man höra? Ja, det blir... Tenderly. Nej. Nej, det var dåligt. Nej, vi tar tillbaka det. Nej, det blir någon slags galopphistoria här eller någonting. Men jag måste ha en ton här. Heinz, får jag ett A? Det är inget A. Det var inget A. Nej, A som är amalgam. Ja. Ja, just det. Där har vi. Kan bara, man får stämma först. Okay. Det är lite viktigt att man måste stämma. Allting måste stämma. Stämma i bäcken har jag gjort. Vi ser det. Ja. Man följer ackorden. Ja, utmärkt fint. Anders. Ha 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 ha!
Okej. Det enda som jag tyckte var pinsamt var att den här plusstrean var ostämd. Ja. Men du vill ha märket dig också. Ja, det sa ju Heinz förut att vi inte med upp till dina gubbar. Det lovar jag. Ja, vi ska ta med den micken. Nu ska vi ha... Vi ska ha lite prisutdelning. Innan vi tar prisutdelningen. Jag vet inte, alla har ju faktiskt fått uppträda i den här serien och framföra det de egentligen kan. Och det jag kan är ju att sjunga. Så jag vet inte, men jag vill ha en ton där, en R. Nej, det är den här, jag har den här på pappret, för den ingår faktiskt inte i min repertoar. Den heter Bajmir Bistorsön. Och det kan ju vara en lämplig övergång. Den enda övergång som de har i den poolen för övrigt. Men... Jag tar den svenska. Var det tonarten R, sa du? R. Ja. R. Säg när jag ska börja. Bär ner mig till sjön. Bär ner mig till sjön. Jag känner att jag måste i. Bär ner mig till sjön. Bär ner mig till sjön. Jag känner att jag måste i. Och när jag badat mig, då vill jag torka mig. Och när jag torkat mig, då vill jag i igen. Bär ner mig till sjön. Bär ner mig till sjön. Jag känner att jag måste i. Jag vill inte ursäkta mig på något sätt, men det var inte urr. Det var det inte. Nej. Kan ju ingenting. Det är utbandet. Nu ska vi ha prisutdelning. Nu kastar jag det. Så den blir dramatisk. Overaller till allihopa som det står och skojar emellan på. Varsågod. Där. Du vill väl kanske ha en kram, va? Ja. Ja, en sån här blöt. Ja. Ja, ja, ja. Och en till dig. Sådär. Så ja. Och en till dig. Det blir den enda. Märker du att den enda jag har lämnat är den där blå. Tack så mycket. Att inte gick och få det här värdparet att skratta på 5 timmar tycker jag är märkligt. Den här utav dem är svårast. Den går nästan aldrig. Men däremot är kontakt. Får rätta till flugan, vet du. Det är inget vanligt underhållningsprogram där. Presentkort som innebär en dags fria resor på nöjesfält runt om i Skandinavien. Tivoliland i Ålborg, Tivoli i Köpenhamn, Gröna Lund i Stockholm eller Liseberg. Och då är frågan, vad väljer du där? Låter damerna börja först. Tivoli. Det gör du, ja. Mm. Tivoli väljer du. Så, varsågod till dig. Vad väljer du då? Jag håller om så ska jag ta den. Nej, det är så går det inte. Det här är ju, som du märker, det är ingen chans. Ålborg är bra. Ja. Det är mycket bra. Då ger vi det till dig. Du får loss till det. Varsågod. Ja. Och så får du då, tycker jag, Liseberg, va? Ja, det är riktigt. Och det bästa sättet att bli av med den här killen från Norden. Det är att skicka honom till Gröna Lund i Stockholm. Ha det så bra. Okay. Ja. En slimmad rigg, ja visst. Vi ber att få tacka för oss ifrån Göteborg med den här serien Oss skojare emellan. Vi hoppas komma tillbaka någon gång i en framtid, men vi vet inte, vi tycker det har varit en underbar tid. Kan vi snurra igång den här cirkeln så går vi ut på den och så vinkar vi åt publiken och försvinner vi för den här gången. Tack för allt ert stöd. Tack.